trettondagsafton och årets första hockeytorsdag tar avstamp i Skandinavium och mötet mellan Frölunda och Leksand. Ni är mycket välkomna till denna trettondagsafton där alltså båda lagen saknar nyckelfigurer. Båda lagen i byten när det är en väldig fart på Greco. In och där är det Mursak som får den första möjligheten. Filip Johansson får nästa innan alla har puck. Mycket yta för Joel Lundqvist. Tom Nilsson finns vid bortre delen. Joel Lundqvist provar att dra till med ett slagskott där. Frölunda behåller pucken i offensiv zon. Den passningen är smart. Och Näsén har fart. Näsén kommer ur vinkel. Men som han sätter dit den. Han hittar luckan vid främre. Högt. Och det är en etta. En handledare. Och 1-0 Frölunda. Här är Rohoma. Ser ut som han använder bara en hand och tappar den för pucken. Och det blir jättemöjlighet för Roseljo. Han kan inte spelas här nu. Nej, han kommer kliva av tror jag. Grönlund. Så spelar Frölunda väldigt svårt och där är det inte 1-1. Här kommer man på bred front till Jon Knut. Målskytt senast och så retur i mål! Matti Karlsson! Efter retur Jon Knut. Och då gör den enheten mål igen. Matti Karlsson! Och titta, här kommer Lang! Blixtrande snabb! Och Dickov räddar! Och sen höll Filip Johansson på att lägga den i femte hålet. Men Lang blixtrar till! Här är det Joel Lundqvist, det är faktiskt 3-1. Och där avslut! Och det är 2-1 Frölunda! Filip Johansson knäpper upp den i första krysset! Känslan var någonstans att Frölunda utnyttjade ett halvdant byte från Leksand. Oj, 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 Jesus. Är det Heinemann som är på väg att vispa in en egen kasse? TV-puckshög är roligt. Det tränar vi på med 1-16 kvar. Elang. Alsing. Dickov stöter undan. Leksand kvar, här kommer möjlighet att öppna sig i syta. Jätteräddning av Dickov. Och Frölunda och Louis Eriksson. Och då räddar han Mantas Armalis. Lundqvist in i nästa duell. Här Patrik Karlsson, Patrik Karlsson. Och returen i mål! Petter i Lindbom fyller på, knäpper biten. Armalis hinner inte med förflyttningen, därför är det 3-1 på tavlan. Och den passningen är bjudning. Här kommer Näsén! Ja, Armalis håller, Leksand kvar. Temper, den kloke. Alsing. Temper, passning bra, Lang! Jätteräddning i första, men volleyträff i den andra. Han tog målvakten, det var lyckat. Pucken i mål, Jon Knuts. Gör mål igen. Jon Knuts. Petter Lindbom. Och Louis Eriksson. 4-2. I tom bur. Han debuterade, han gjorde sitt comeback mot Leksand. På bortaplan, det blev seger. Det ser ut att bli seger på hemmais. Ett sista avslut som kommer. Där. Och den går in till slut, men jag tror inte det. Den hann nog inte in, så jag tror resultatet.